Ja, Leif. Ja, tjenare, Leif. Ja, det är så jävla varmt så jag orkar inte vara ute längre. Men jag la upp ett 20-tal rävsaxar uppe i gläntan. Ja, men det är bra det, Billy. Får vi fast den där jävla räven som var rota i soporna hela tiden. Jag kommer hem jag och jag ska bara ta med dopparna först. Jag håller på att svettas ihjäl. Ja, det är bra. Vi syns hemma. Åh, hej! Hanna! Först på hit från kläderna! Åh! Vad helvete! Förbannade rävjävel! Satt i sista potatis! Hello! Hur fan säger man hej på thailändska? Sabbati ko! Kap! Pad thai! Räv! You seen? You seen a small fox with clothing? A green shirt and a little hat. You know small fox, like a little dog. Coming in forest, like this, white. You understand me? Nu verkar vi fatta de här. Ja, hej. Det är en naken ryss eller någon polack här. Thank you for helping me. Jag tror han är drogpåverkad. Jag är nere här vid Sörvattnet. Kan ni skicka hit nå? Okej. Somebody go! Ja, han springer just nu mot västra sidan av berget. Jag är oskyldig, säger jag ju. Det var rädd som tog kläderna mina. Han verkar vara helt råpåverkad. Hoppa då!